Uppgiften är, försök förstå hur tidsdilatation kan vara symmetriskt mellan observatörerna. Det vill säga, Hur kan det vara så att när Daniel tittar på Marcus som springer förbi så tycker Daniel att Marcus klocka tickar långsamt? Tick, tick, När Sekunderna vanligtvis skulle gå, tick, tick, tick. Och tvärtom, när Marcus springer förbi Daniel så tycker Marcus att Daniels klocka verkar gå långsamt. Hur är det möjligt? För att förstå det måste vi fundera lite mer på rumtidsdiagram och Lorentz-transformationer. Mer konkret kommer vi att se att eftersom det inte finns någon global tid i relativitetsteori, utan alla har rätt till sin egen tid, så måste vi vara tydligare än i Newtons mekanik med att definiera vad det betyder att ta tid för ett förlopp. Så huruvida klockorna går långsamt eller inte, det där jag sa att man kan höra dem ticka. Det mest konkreta sättet att ta tid för ett förlopp är att bestämma sig på något sätt hur vi ska synkronisera klockorna vid start och vid stopp. Och ett naturligt sätt är att synkronisera klockorna när Markus precis springer förbi. I ett rumtidsdiagram, jag ritar X här, så ljusets hastighet gånger tiden där. Om vi ritar en rät linje med lutning 45 grader, C delta T för den här linjen, lika med C gånger 1 genom dx dt, och Det här är ju C, så det här är lutning 1. Så den här linjen har per definition av det här diagrammet lutning 1. För de här har bägge samma enhet. Vi kan välja till exempel meter. Och om Marcus rör sig med C genom 2 så blir lutningen för Marcus på samma sätt C gånger 1 genom delta x delta t. Och det är hastigheten om vi antar konstant hastighet. Då blir det här som Marcus har lutning 2, säga när vi går en meter i sidled så ska vi gå två stycken steg upp på den här axeln. Så nu försöker jag rita så fortsätter den så. Så den här har lutning 2. Och Det är enhetslöst för ett förhållande mellan saker som är i meter. Så den första frågan nu är om vi kallar det här Marcus världslinje från Daniels perspektiv. Var är Marcus ct-axel? Vad betyder streck? Om vi kallar Daniel observatör o. Och En observatör för oss i vårt kronatsystem. så x och ct är så att säga observatör o är är ett snirkligt O. Medan Markus är O-streck. Då påstår jag att Markus tidsaxel är CT-streck. Det är den här. Så Markus egen världslinje, på engelska worldline, det är CT-streck axeln. Så det jag sa nyss var att vi synkroniserar klockorna precis när Markus springer förbi Daniel. Det är därför som den här världslinjen går igenom origo i det här diagrammet. Det är inte givet. För hade vi synkroniserat klockan vid en annan tidpunkt, till exempel här borta, då hade den här linjen korsat där istället. Nu har vi gjort ett val att göra så här. Men som jag sa tidigare, det vanligaste felet här är att man inte talar om hur ska vi mäta tid sen? Hur ska vi stoppa klockan? Och ett naturligt sätt som jag använder till exempel i friidrott är att bestämma en längd då vi stoppar klockan. Så Vi kan till exempel ta fem stolar. Så vi stoppar klockan här. Så här ser vi att det här är mål efter fem stolar. Om vi ser att stolarna är ganska lyxiga och en meter breda, så ritar vi in fem meter på det här diagrammet. När man ritar så sådana diagram för sin egen förståelse, så är det viktigare att de går att läsa än att det är perfekt exakt den lutning man behöver ha. Men det vi kan göra är att vi kan skala om så att det här är en meter och det här är två meter. Tre, fyra, fem. Så en konkret fråga för Daniel nu. Vad visar hans klocka när Markus kommer i mål? Ja, den grundläggande mekanikfråga. Hur länge tar det att komma fem meter? Om du springer med den här hastigheten. så tänker man, vänta nu, var det här relaterat Vi kan ju inte använda Newtons lagar. Jo, och sen får du försöka förklara varför. Så S lika med enligt mekanik och vi har antagit konstant hastighet. Så tiden det kan vara bra i sådana och hela tiden tid, med att det är delta-T. Men å andra sidan, har vi startat vid noll så är tiden som vi går på klockan är ju samma som delta-T. Hur som helst så är sträckan man har tagit sig delat på hastigheten. Så om du vill ta det fem meter och du rör dig med halva ljusets hastighet då får du ut visst mycket tid. Slå gärna in det här på miniräknaren. En bra tumulering är att ljusets hastighet är ungefär en linjal 30 cm per nanosekund. Nu, tiden här, när vi pratar om meter, kommer att hamna någonstans vid nanosekunder. Eftersom hastigheten springer med är storleksordningen ljusets hastighet. Men vi behöver aldrig prata om nanosekunderna. Utan vi kan jobba med ljusmeter istället, som alltså är en längdenhet. Vad betyder det? Jo, om vi gånger upp det här c till vänsterledet. Då ser vi att 2 kommer upp 5 gånger 2 10 meter. Så det här är alltså 10 meter. Och Det är svaret, så nu måste vi ifrågasätta det. Lorentz-transformationerna säger ju hur vi transformerar mellan koordinaterna ct och x. Och I mekanik kanske vi skriver x först. Men här skriver, det här är nollte koordinaten, så vi skriver den först. Och Det här koordinatsystemet är ct t, och x-streck. lorentz det de gör är att tala om hur de här variablerna relaterar till de här variablerna. Och Det är praktiskt att gånga upp ett C där. t transformationer som jobbar med CT som kombination. Så Det här är CT minus V genom C. Inte C kvadrater som är gånger med ett C. Och x är gamma x minus VT. Varför behövde vi inte använda de här för att göra den här uträkningen nu? Jo, du har alltid rätt till din egen tid i ditt eget system. Och du har rätt till dina egna längdmätningar i ditt eget system. Daniel sitter ju stilla i föreläsningssalen. Så för Daniel säger de här fem meterna är ju fem meter och den där klockan visar helt vanliga sekunder. Inget konstigt. Så därför behöver vi inte använda de här transformationerna, eller kanske rättare sagt, transformationen handlar ju om att konvertera mellan de här två observatörerna. Jag tycker det är bra att rita in den här observatören som sitter tydligt här. Den här personen sitter stilla och därför så går den rakt upp i rumstidsdiagrammet. Vi kan rita in en liten person som springer här så vi håller reda på det där. Och De korsade ju när de satte klockorna till noll. Det vi kan göra nu med de här transformationerna översätta den här punkten. och Det är vi som hittar på namn, så vi kan hitta på snirkligt m. Schotts i sin bok har snirkliga bokstäver för händelser. För det är inte bara en punkt i rummet. Det är också en tid i tiden. Den har koordinaterna 5. Det är lite ovanligt att skriva den som är på den axeln sist, men så är det. Och så har den koordinaterna 10 meter i höjdled. Så det är inget konstigt. Ritar du ett sånt här diagram så ska du kunna läsa av att det är 10 där, 5 där och du skriver det så. Händelsen då Marcus kommer i mål enligt Daniel som jag valt som observatör O. Nu ska vi se. Vad är händelsen m i o Det vill säga vad är ct-streck och x sträck för punkten 10,5 meter? Jo, just för det här exemplet då, m så får vi gamma gånger 10 meter minus en halv gånger 5 meter. Där här är 20 halvor så det blir 15 halvor kvar. Så det är 15 halva gamma. medan x sträck i händelsen m blir gamma gånger 5 minus. Då kan det vara smidigt som vi hela tiden tänker på ct som en enhet så kan vi bara skriva dit c delat med c där. Så kan vi först säga att det, det här är en halv och ct har värdet 10. 5 minus 10 halva ,5, 5 är 0. Så jag gärna och tänk efter varför måste det vara 0 här? För x sträck lika med 0 i allmänhet är punktmängden som definierar t axeln. På samma sätt som att x lika med 0 kan man tänka på som definitionen av t-axeln. För överallt utefter den här linjen så är ju värdet på x lika med 0. jag säger igen x-streck med 0 är sant överallt på t axeln I synnerhet i den här punkten. Så det var bara en liten koll. Vi får inte ut någon egentlig information från det. Kolonaten för händelsen m enligt markus som är o-streck är tydligen 15 halva gamma och 0. Och vad är gamma? Jo, det är 1 genom roten ur 1 minus v kvadrat genom c kvadrat som är 1 genom roten ur 1 minus en halv i kvadrat. Som är 1 genom roten ur 1 minus en fjärdedel. Så vi får 2 genom roten ur 3. Slår vi in på miniräknaren så blir det ungefär 15% utvidgning av tiden. När jag sa utvidgning nu så tänkte man i den allmänna diskussionen att det är Lorentz-faktorn som ger tidsutvidgningen. Men hur ser vi det nu här? Ska vi jämföra den här tiden med 10 som det blir enligt Daniel? Jo, 15 halva Gånger 2 genom roten ur 3. Som är värdet på det här gamma. Det är lika med 15 genom roten ur 3. Tydligen är det här talet som visas ungefär 8,7 för att vara konkret. För det är återigen då det är det 8,7 meter genom ljusets hastighet för att få en tidsenhet. Så slå in det på miniräknaren och kolla att du inte tappar bort. Det. Du ska tänka att det här representerar en tid. Så det är en kortare tid. Och det kan man förstå i rumtidsdiagrammet. Genom att rita ritar sån här variant hyperbel. Om du ritar här en hyperbel som går ut efter asymptot mot ljuslinjen. Då kommer vi till slut att hitta en som korsar det där händelsen M. Och Där kan man göra konkret i detalj och räkna ut vad den här punkten är. Notera att det här är kalibrering. Så det betyder att Den här punkten kommer att kalibreras här uppe någonstans. Så Daniel hör ju Marcus klocka ticka långsammare. Det som motsvarar 10 här motsvarar någon högre tid där. Och för att få ihop den här symmetrin nu så måste vi prata också om längdkontraktion. Sättet att det kommer att passa ihop är att Marcus kommer uppleva att de här 5 meterna inte är 5 meter utan kortare än 5 meter. Det tänkte jag inte göra i detalj nu. Men låt mig som kontrast i alla fall hjälpa dig att skissa hur det ser ut från Marcus system. Så om vi nu väljer Daniel som o och Marcus som O. Det betyder att nagla fast ett koordinatsystem i Marcus som springer här. Och det här är kopplat till en figur i Schott's som upplagan ni tittar på nu är figur 1, 5, A eller B. Daniel kommer att röra sig åt vänster relativt Marcus. Så om den där är ditåt så ska det vara ditåt. Så nu kan jag använda invarianta hyperbole för att pricka in här att Marcus tycker att Daniels klocka går långsamt. Därför att den här tiden inträffar före den här tiden. Tickar åt den här klockan jämfört med den här klockan så är det den där som tickar långsammare. Så att göra precis samma uträkning här är en bra övning. En annan bra övning är att prata om längdkontraktionen som jag nämnde nyss. Som är att försöka rita in, var är x-axeln här? Jo det är punkt med en mängd då istället för att det här ska vara lika med noll, så är det där lika med noll. Så du kan lösa ekvationen att det här uttrycket ska vara lika med noll. Det är en relation mellan x och t och det är det här, så det är lutningen halv i det här diagrammet. Lutning en halv har vi x-sträckaxeln. Så du kan du roa med att studera den här händelsen i rumtiden. Så Han tycker att de fem stolarna är kortare än fem meter. Vi kan kalla det händelsen snirkligt s. Marker så är det här hur breda stolarna är och det är inte fem meter. En hyperbel som går så då kommer fem här att motsvara lite efter där. Därför kommer det här att motsvara mindre än fem på x-sträckaxeln. Skriv först upp vad värdena på ct och x är för rumtidhändelsen s. Och sen skriver upp värdena på koordinaterna för s enligt o Och Då kommer du att se längdkontraktionen. Och Det är också symmetriskt. Vi kan ju tycka att Daniel har rätt, att det är 5 meter här. Men Marcus har också rätt i sitt system. Och Det är inget inkonsistent för Marcus att beskriva det som att det är mindre än 5 meter härifrån till dit.